Välkommen till Sagornas värld del 1. Parfym och färg. Wow, cutie, du skiner som en sol. Vems tur är det nu? Rim, få se. Något speciellt. Inte den, inte den, inte den. Wow, så vacker. Du ser underbar ut, Lulu. Får jag titta? Ja, det är en vacker cap. Vems kan det vara? Jag tror den tillhör en mormor. Nej, den tillhör en flygande varg. Supervarg! Ja, visst, supervarg. Minns ni inte? Det är från en saga. Den enorma dockans nästur. Berätta, berätta! En kanin, ser ni den? Nej, får jag prova? Jag vill se jag den! Också. Min tur! Ja, jag ser en skugga av en bebis med en supercool hatt. Oh. Det är ingen bebis. Det är ett vackert hus. Nu är det min tur. Nu ser jag. Är det supervarg? Varför har den på sig ett mormornattlinne? Ah, det verkar som käppen tillhör en bebis. Ja, vi måste ta reda på vems den är. Mm, och vems kan den vara? Tina! Om du inte väntar med att avbryta mig kommer jag bli en väldigt ledsen tjej. Vi hittar den där käppen hemma hos mig. Men vi vet inte vems den är. Den är magisk. Prova! Ah! Wow! Häftig käpp med magi! Från min magiska kula kan den inte fly. En anka eller en svan. Va? Spetsa sinnena. En regnbåge jag har på span. Bebisen kanske bor där. Kom igen! Wow, jag älskar Regnbågssjön. Men det verkar inte vara någon som bor här. Det finns varken en anka eller en svan. Och inte ens en regnbåge. Bebisen i sjön vi måste söka då. Och sen den mystiska käppen vi kommer förstå. I sjön, men inuti eller utanför? På tå eller buga. Det är en bebis, inte en fluga. Okej, du har ingen aning. Vi letar i par. Connie, du kommer med mig. Och jag går med Dottie. Du är hopplös. Shh, jag hörde någonting. Jag tror det är någon där borta. Vi har en bebis! Fem minuter till. Hon är sig lik. Men det var ett annat ljud. Jag vet inte. Va? Kom igen, bebisar. Vart ska ni någonstans? Ditåt. Var? Wow! Vem är du? Jag heter Sidney. Vakt och beskyddare av regnbågen och alla dess sagor. Men vad gör ni alla här? Vi råkar hitta den här coola käppen, men vi vet fortfarande inte vem den är. Vi vill bara lämna tillbaka den. Den är väldigt speciell. Den ger oss visioner. Bekanta, konstiga, otroliga. Just det! Ja! Det är saker från en underbar värld. Jag tror jag kan hjälpa er. Vill ni ge den till mig? Den här capen är ingen vanlig cape. Förstår ni? Försiktigt! Vänta! Jag har tappat kontrollen! Nära. Ja, men boken. Lugnt och fint som 1, 2, 3. Kom ner med boken så jag får se. Oh! Wow! Boken kommer ta er till den röda kipens ägare. Skynda er, hon saknar den jättemycket. Nu måste ni fortsätta er resa på egen hand. Wow! För många, många år sedan levde alla bebisar från sagan och dalen i fred. Men bebisarna från dalen slutade läsa och allt eftersom började de glömma sina favoritkaraktärer och deras sagor tills de nästan försvann. Nej! Det är därför sidorna är tomma, va? Som Sidney. Men nu kan ni lösa det för att varje dag en ny saga. Och med ny saga kommer en ny bok behaga. Det är som boken från sjön. Kommer käppbebisen att bo här? Vart leder de där vägarna? Titta noga på skylten så kommer ni veta vart ni ska gå. Varje väg är en saga som ni kommer uppleva. Missa inte nästa avsnitt!